Ja, vi följer dig alla och tillsammans, sa Legolas. Men först skulle det lätta mitt hjärta, Gandalf, att få höra vad som hände dig i Moria. Vill du inte berätta oss det? Kan du inte stanna så länge att du hinner förtälja för dina vänner hur du blev befriad? Jag har redan stannat allt för länge, svarade Gandalf. Tiden är kort nu. Men om jag också haft ett helt år på mig hade jag ändå inte hunnit med att berätta allt. Förtälj oss då vad du vill och vad tiden tillåter, bad Gimli. Sätt igång, Gandalf! Tala om för oss hur du klarade Balrogen. Nämn inte hans namn, sa Gandalf. Och för ett ögonblick såg det ut som om ett moln av smärta dragit över hans drag. Och han satt där, tyst och gammal. Urgammal som döden själv. Länge följer jag, sa han till slut långsamt, som om han med svårighet tänkte sig tillbaka. I lång, lång tid följ jag, och han med mig. Hans eld var runt omkring mig. Jag var bränd. Så plumsade vi ner i det djupa vattnet och allt var svart. Kallt var det. Som dödens egen isflod. Det frös mig in till hjärtat. Djup är avgrunden över vilken dörrens bro spänner. Ingen har någonsin mätt dess djup, sa Gimli. Likväl har den en botten. Bortom allt ljus och all kunskap, sa Gandalf. Dit nådde jag till slut. Till det allra yttersta grundvalar av sten. Han var med mig hela tiden. Hans eld var släckt nu. Han var något vidrigt slämmigt starkare än den starkaste stryparorm. Vi kämpade där nere. Djupt under de levandes jord, där tiden inte kan räknas, ideligen grep han efter mig och för varje gång gav jag honom ett hugg. Till sist flydde han in i mörkrets tunnlar. De tunnlarna var inte byggda av Duruns släkte, du Gimli, son av Gloin. Långt, långt under dvärgarnas allra djupaste schakt finns det namnlösa ohyggligheter som gnager och fräter på världens rötter. Inte ens Sauron känner dem. De är äldre än han. Jag har vandrat där nere, men jag vill inte föra upp därifrån min rapport att förmörka dagens ljus. I min förtvivlan var min fiende mitt enda hopp. Jag följde efter honom och högg tag i hans fötter. På så vis förde han mig till sist tillbaka till Khazad-dûms hemliga väg. Allt för väl kände han dem alla. Ständigt uppåt och uppåt gick färden tills vi nådde ändlöshetens trappa. Länge har den ansetts förlorad, sa Gimli. Många har sagt att den aldrig byggts annat än i fabeln. Andra påstår att den blivit raserad. Den fanns till och den har aldrig blivit raserad, sa Gandalf. Från den djupaste fängelsehålan ledde den upp till den högsta tinnen, stikande i oavbruten spiral många, många tusen trappsteg tills den till sist ände i Durins torn.
uthugget i Syraxigils levande klippa, silvertinnens höga fjälltinn. Där uppe på Kelleptill fanns ett ensamt lönnligt fönster i snön. Utanför det låg en trång liten balkong. Ett slags rovfågelsnäste svindlade högt ovanför världen och alla dess dimmor och moln. Där uppe sken solen med våldsam glöd, men allt nedanför var svept i skyggar. Uthoppade han, och just som jag störtade efter honom brast han på nytt ut i lågor. Ingen varelse var att se, men kanske ändå efter långa tidsåldrar skall sångarna fira minnet av striden på fjälltinn. Plötsligt skrattade Gandalf till. Men vad skulle de då säga i en sådan sång? De som såg uppåt från långt avstånd trodde att det rasade storm på bergstopp. De hörde åskan gå, sa de, och såg blixtar slå upp mot Kelebdil och hoppa tillbaka igen, klivna som eldstungor. Är det kanske inte tillräckligt? En väldig rök steg upp omkring oss av ånga och dunst. Ishagel föll och smattrade likt slagregn. Jöklar smälte i floder. Jag kastade till sist ner min fiende. Han föll från den svindlande höjden och bröt sönder bergssidan var helst han slog emot, vilket blev hans egen undergång. Så grep mig mörkret. Jag vaggade bort från tankar och tid. Jag vandrade vida på fasans vägar, som jag varken vill eller kan säga något om. Naken sändes jag tillbaka till jorden för en kort tid, tills min uppgift var fullbordad. Och naken låg jag uppe på fjällets vita tinn. Tornet bakom mig var söndersmulat i stoft. Fönstret borta. Den förstörda trappan var full av bränd och bruten sten. Jag var ensam. Glömd. Utan möjlighet till räddning uppe på tornspiran till världens tak. Där låg jag, stirrade uppåt. Där stjärnorna girade runt över mitt huvud och varje dag var lång som en hel livstid på jord. Svagt, svagt nådde till mina öron. Det samlade tumlet från alla länder, spirande och döende, sång och gråt och det långsamma, eviga stönet från nedpressat, överbelastat sten. Och så till sist fann mig Gwaihir, vindarnas herre, åter och lyfte mig upp och bar mig åstad. Alltid var det mitt öde att bli din börda, vän i nöden, sa jag. En börda var du förr, svarade han, men nu är du inte det längre. Lätt som en svanfjäder är du i mina klor. Solen skiner tvärs igenom dig. Jag tror faktiskt inte du behöver mig mer. Lät jag dig falla, skulle du segla med vinden. Släpp mig bara inte, flämtade jag, för jag kände att det var liv i mig igen. Bär mig till Lothlorien. Det är också drottning Galadriels befallning, hon som sände mig ut och söka efter dig, svarade han. På så vis kom jag till Karas Galadon och fann att ni bara helt nyss gett er därifrån.
Jag blev kvar där i den tidlösa tiden av det land där dagarna ger läkedom och intet åldras och förfaller. Läkedom fann jag. Och jag kläddes i lysande vitt. Råd gav jag och råd tog jag. På sällsamma vägar har jag kommit därifrån. Och budskap medför jag från landet till några av er. Till Aragorn blev jag ombedd framföra detta. Säg, var är nu Dúnedain Elessar? Elessar. Säg mig varför ätten din kring vida vägar drar. När är tiden då förlorat återses på jord? Och de järngrå ryttarna skall bryta upp från nord. Mörk och tung stiken du dig anvisad får. Och döden vaktar vägen som ner mot havet går. Och till Legolas sände hon detta ord. Legolas grönblad, du levat många let, i glädje under trädens löv, gå ej till havet ned. Ty hör du måsen skria vid kusten där du går. I skogens frid ditt hjärta ej längre vila får. Gandalf tystnade och slöt sina ögon. Då sände hon alltså inget budskap till mig, sa Gimli, böjde sitt huvud. Dunkla är hennes ord, sa Legolas. Och föga torde de betyda för dem som tar emot dem. Det är ingen tröst, sa Gimli. Så, sa Legolas. Ville du att hon talat öppet till dig om din död? Ja, om hon inte haft något annat att säga. Vad är nu detta för något? Sa Gandalf och öppnade sina ögon. Förlåt mig, Gimli. Men jag funderade på det här budskapet en gång till. Hon skickade verkligen en hälsning till dig. Varken en mörk eller en dyster. Så här sa hon. Åt Gimli, son av Glóin, hans drottnings hälsning vik, lockbärare. Var helst du går, min tanke följer dig. Var bara mera aktsam med yxan som du bär och sätt den mot en trädstam som riktig är. En lycklig stund kom du tillbaka till oss, Gandalf. Ropade dvärgen och tog glädjeskutt medan han sjöng högt på egenartad dvärgdialekt. Kom, kom! Hojtade han och svingade yxan. Eftersom Gandalfs huvud är fred helgat så låt oss istället hitta ett som är det rätta och klyva. Det behöver du inte leta långt efter, sa Gandalf och reste sig från sitt säte. Kom! Vi har redan förmött allt hit som är tillåten för ett möte mellan vänner som varit skilda åt. Vad som nu behövs är skyndsamhet.